Det är måndag den 14 december 2020. Glad dag efter Lucia. Här sitter vi som vanligt steg och steg bort ifrån underbara Manhattan mitt på Kungsholmen. Och idag, kära vänner, så har vi mycket att prata om. Men vad som pratas kanske liksom lite mest om i Sverige, i alla fall enligt ja, framförallt om ni, är de här grejorna. Idag införs skärpta nationella allmänna råd. 22 miljoner sms skickas ut. Skickades ut. Jag har ju fått mitt sms. Så att jag har förstått mycket snack om det här. Det här ska vi återgå till. Ja, det är mycket konstigt med det här, får man ju säga ändå lite grann. Vi har lite åsikter. En eller två åsikter har vi härifrån. Köp. Ja, i alla fall. Det är många som pratar om det här, naturligtvis. Stockholms IVA mer än fullbelagt i helgen. 75 barnoperationer inställda. Vi har pratat om det tidigare, men nu börjar vi gå upp i... Ja, att man skjuter på allting. Alltså, vi är ju helt otroligt fulla här i Stockholm. Så är ni sjuka, åk härifrån. Hej då! Samtidigt så kan man få fira jul med Tegnell för de som vill koppla ihop allting. Så kan man ju ta de här 5 minuterna då och kanske säga vad man tycker. Mitt på alldeles på julafton om Sveriges coronastrategi. När man sitter isolerade bort ifrån sin familj, tydligen ska han alltså inte vara det. Utan han ska fira med familjen, om jag kan förstå det hela rätt. Mycket märkligt där också. Samtidigt så fortsätter ju kaoset i USA. Idag, kära vänner, idag kommer det ju avgöras. Idag röstar elektorerna nämligen senare i natt här, och då är det ju verkligen slut. Men det är ju inte, och det har varit slutet rätt bra tag, men det är ju inte slut för alla trumpianer som är helt inne på att han fortfarande har vägar fram. Naturligtvis mest med våld, samtidigt som det republikanska partiet splittras i sina beståndsdelar. Både obehagligt och alltså det är ju bara att garva snart, känns det som. Så jävla sjukt är det. Samtidigt som amerikanska medier gnäller på en medic i USA, alltså en sjuksköterska som startade ett OnlyFans-konto för hon inte fick in tillräckligt med pengar. Ja, late stage capitalism nyheter idag, alltså minst sagt. Ja, men du, eller vänta, ja, nej, vi hoppar in i vår vanliga view och läser lite nyheter på djupet, eller vad säger Otis?